tänka på resan. Tid för Nordic Atlas resebyrå. Nordic Atlas är alltid rustad. Allt är bästa. Det är bara för dig. Jag känner dig Kjell Bergström från nyhetsredaktionen. Ja, där hörde vi alltså Kjell Bergström, och vi har tyvärr mått av det sorgliga beskedet att han har avlidit efter en hjärnblödning i söndag, och ur det så hämtar han sig aldrig. Det var från början tänkt att Kjell skulle ha funnits med här ute på kastellet, och Kjell har varit med oss flera gånger när Radio Revival har sänds. Hans jobb på Radio Nord startade på våren 1961 när han anställde som journalist där. Och eftersom Radio Nord ville framstå som en station i takt med tiden, så ingick han alltså i den allra viktigaste personalgruppen på stationen. Radio Nord Revival, broadcasting from Vaxholm outside Stockholm in Sweden. You can hear us on several alternative shortwave frequencies. 3950, 5810, 6065 or 9295 kHz. On low power also on 5770. And on medium wave 1512 kHz. And on the internet. For more information go to radionordrevival.blogspot.com. And we are now also on Radio Mercurius from Riga, Latvia, nighttime, on medium wave 1485 kHz. Var hittar ni muntrare musikanter än just här på Radio Nord? Och vi kan försäkra att till jul ska programmen här bli ännu gladare och piggare i ett verkligt munter långdans. Och nu frågar vi er, vill ni vara med i den dansen? Varje förtänksam köpman planerar på lång tid. Och när det gäller att planera julannonsering så är rätta tiden nu. Tänk på att det här är den första julen i vårt land som ni har möjlighet att skaffa er extra skyltfönster som radioreklam utgör. Men vill ni vara med om att ställa ut så bör ni förbereda er redan nu. För närmare upplysningar kontakta er annonsbyrå eller skriv direkt till försäljningsavdelningen Radio Nord Stockholm 3.